Åh, vad gulligt! Nu vet han kanske bara också. Här, du kör man nu. Var kommer det ifrån? Nej, men jag kör. Tim, vad gör du? Vad ser du ut för dig, Tim? Du, fan. Va? Du söker på det. Ah, fuck! På Steam? Hej Kevin. Hej. Alltså, men du ser jävla neger som ser dig. Hur mycket ser man? Ja. Nej. Nej. Stopp smart. Oj. Visa min AK. Kolla hur ful den är. Kolla hur ful den är. Fan, du får den från. Jag har red dot sight. Ful som fan. Kolla.